Jag visste om att det var ett krävande jobb. Jag var dock inte förberedd på att det skulle vara så arga klienter man träffade på. Nej, men det kan vara att man vill påverka vården. Man är orolig för sin närstående och då kan man ta upp då sin mobiltelefon och filma och fota. Och så använder man det som påtryckningsmedel. Främst har det väl varit personangrepp. Hot, fast ofta inlindade. Så att det inte är ett rakt hot utan mer ett underliggande hot. Det här med digital aggression är ju en relativt ny problematik. Man har inte så mycket den kunskapen i verksamheterna. Så till att börja med får man ju liksom få kunskap kring de här frågorna, men också starta en dialog på arbetsplatserna om vad betyder digital aggression här? Det påverkar ju oss. Man jobbar ju med socialt arbete av en anledning, och det är att hjälpa människor till det bättre. Och då när man utsätts för, blir man ju lite, dels blir man ju påverkad själv. Man kan bli rädd, man kan bli orolig. Man börjar ifrågasätta, gjorde jag rätt? Precis som vi har vant oss vid att jobba med hot, mer eller mindre, så kommer ju det här också bli snart, tyvärr, en vardag. Att det här kan inträffa, och det är ju upp till oss arbetsgivare nu att informera om att det här kan faktiskt ske. Och vad gör jag då och vad får jag för stöd? Och vad måste jag ställa upp på? Och då allt från de här lågintensiva, mer respektlösa beteenden till de explicita hoten och allting däremellan. Vad är digitala aggressioner för den här professionen? För det är ett sätt att förekomma det här, att komma ifrån de här tendenserna kring normalisering. Att det här är en del av det professionella utövandet som vi också ser. I och med den ökande digitaliseringen av både arbetslivet och samhället i stort så har digitala aggressioner från tredje part tyvärr blivit allt vanligare och kan förekomma i många olika branscher. Rebecca och Hannes forskning visar att digitala aggressioner har stark påverkan på arbetsmiljö och hälsa. Det vi har hört i våra intervjuer har ju mycket varit att det påverkar den enstaka person som drabbas av det här. Man mister kanske lite självförtroende, lite arbetsglädje, motivation. Är det ett allvarligt fall så kan bara en episod vara tillräckligt till att man kan bli ganska stressig och sjukskriven eller lämna sitt yrke. Det här är ett problem som ofta landar på individnivå och sker utanför arbetstid och i privata kanaler. Det här är en arbetsmiljörisk som alla andra arbetsmiljörisker. Det innebär att vi måste hantera det som en arbetsmiljörisk. Det vill säga förebygga. Och det vill säga hantera det där händer. Och vi får det in i vårt systematiska arbete med att utveckla policies och rutiner och arbetsformer. För oss är det viktigt att vi polisanmäler när det är direkta hot. Allt som däremot är lite luddigt, obehag, man kan tolka det som är obekvämt, då är det ändå viktigt att prata om och ändå rapportera att det har förekommit. Det har inneburit en känslomässig påfrestning för mig i mitt jobb. Och det vi erbjuder våra medarbetare, det är ju bland annat kollegialt stöd, teamträffar där man pratar om det, men också extern handledning med psykolog. Ja, det är tydligt att det är viktigt att prata om det när man blir utsatt. Men det är inte alltid så självklart. Och det är ju det här med tystnadskultur. Det kan finnas olika anledningar till att man som enskild medarbetare inte väljer att prata om det här. Att det implicit inbegriper en kritik i sitt professionella utövande. Att man skapar en kultur där man kan blotta svagheter eller visa sig sårbar i sitt professionella arbete. Vilka är då Hanne och Rebeckas bästa råd? Min bästa tips det är nog att vi får öppna en dialog kring det här. Att vi får det fram på agendan, att vi vet vad är det som händer, vad är det? Hur ser olika problem ut i vår organisation, i vår kontext? Först när vi har problemen på bordet kan vi börja hitta lösningar. Ja, men det är ju viktigt att inte vara ensam i de här situationerna. Att söka stöd hos kollegor men också hos sin chef. I en del fall kan det vara så att chefen behöver komma in och stävja diskussionen. Det är ingenting som ska belastas den enskilda individen. Det är också någonting som enskilda medarbetare oftast uppskattas att chefen går in. Har vi egentligen ett beredskap i vår organisation? Har vi rapporteringssystem? Behöver vi ha
kanske en särskild person som vet lite mer om det här, som har en särskild intresse för sociala medier, för den här problematiken, hvor man kanske ska säga, jamen, hur samlar vi ihop de här informationer? Det finns många att hämta stöd ifrån. Sen är det ju ett arbete med en ganska hög psykisk påfrestning. Och det påverkar. Så det blir väldigt viktigt med att vi har varandra som kollegor och ledningen också. Stöttande. Att vi alla kan stötta varandra.